Hej Hans och Martina, idag är vi tillbaka med en ny video. Idag ska vi prata om hur obalanser uppstår i hormoner och signalsubstanser energimässigt och hur vi kan jobba med att läka det här på ett djupt plan. Så missa inte detta. Och om du har intresse för andlighet, astrologi eller hälsa så rekommenderar vi att du tittar på flera av våra videos. Prenumerera jättegärna på vår kanal och glöm inte att trycka på gilla-knappen om du tycker det här är bra så att vi kan nå ut till fler personer med vårt arbete. Vi ses strax. Så innan vi kör igång med dagens tema så vill vi göra er uppmärksamma på att våran utbildning starta företag med andlig inriktning börjar nu på måndag. Så känner du att du vill förverkliga din andliga dröm och att du vill ta din andliga passion till att manifestera det här i fysisk form och jobba med det här, så är den här utbildningen någonting för dig. Så titta jättegärna på det här, det kommer stå information här under videon i informationsfältet. Det här är en utbildning som vi har byggt på under tid och den bygger på lång, lång erfarenhet och det ska bli otroligt spännande att köra igång den här utbildningen. Vi har längtat. Vi har längtat efter detta, yes! Det kommer bli otroligt spännande och den här kommer starta igång några gånger om året, så känner du att du är intresserad så titta gärna på informationen som står om utbildningen. Och vi vill också passa på att säga att vi har lite erbjudanden och smått och gott den här veckan, så allting står under videon i informationsfältet. Yes. Så idag ska vi prata lite om det här med obalanser i hormoner och signalsubstanser. Och det är ju så att många som vi kommer i kontakt med kanske har mått dåligt under lång tid. Man kanske har sökt hjälp inom klassisk vård, man kanske har provat massa olika alternativa hälsokurer, man kanske har mediterat, men man känner att man ändå inte riktigt får ordning på sin hälsa. Så är du en av de här, eller om du känner att du har fysisk problematik, du kanske kämpar med saker som aldrig riktigt kommer till sig rätt, så kan den här videon vara riktad just till dig. För det är ju så att när det gäller att ha balans i just hormoner i kroppen och olika signalsubstanser så är det här otroligt viktigt och kanske många gånger till och med avgörande för att vi ska kunna ha en god hälsa och må bra. Och många gånger så kanske vi är med om saker, det kan vara trauma exempelvis, och så försöker vi lösa det här, eller vi kanske inte försöker lösa det utan vi kanske bara kör över det eller går vidare, eller så kanske vi försöker lösa det med sätt som inte riktigt fungerar för oss. Och det som händer då är att vi inte helt enkelt läker det här traumat. Och det som är viktigt också att veta när vi är med om just ett trauma, det är att det utsöndras en väldigt lågfrekvent, nästan giftig energi i kroppen. Och den här energin, den här obalansen behöver man jobba med för att rätta till. Så det här är ingenting som läker sig själv på det sättet, utan man behöver många gånger bli medveten om det och jobba med det. Och det är det vi ska prata lite mer om här idag. Ja, ja. Det är så här att när man har fått en sån här trauma och det blir obalans med hormoner och signalsubstanser. Problemet är, sen när man ska försöka gå in och läka det här, så är obalansen ett sätt som håller det kvar. Så man kan säga att obalansen gör att du inte kan frigöra dig från traumat. Så att det blir en energimässig obalans, det blir obalans med hormoner och signalsubstanser. Och så går det inte att läka, så det blir som en negativ spiral. Och det här är ju självklart jättefrustrerande för alla människor. Jag själv upplevt det, och man blir helt galen för man kommer inte ur den här spiralen på grund av att obalansen gör att man inte kan sätta igång läkningsprocessen. Men jag ska berätta lite om vad som kan hända, och det är att i vissa fall är vi med om ett trauma utan att kunna läka det, och vi försöker kompensera det här på alla möjliga sätt. Så säg till exempel att man är med om ett övergrepp. Det kan vara ett övergrepp i barndomen, det kan även vara ett övergrepp i tidiga liv. Och ibland innebär för oss inte trauma, det behöver inte vara ett fysiskt övergrepp, det behöver inte vara på det sättet. Det kan vara till exempel att man åkte med bil ner till Tyskland när man var 5 år med sina föräldrar och de på något sätt glömde en, det har jag faktiskt hört talas om, de glömde en på en restaurang vid autobahn, och det kan ju skapa enorma trauman. Fast som förälder tänkte man, nej men det är ingen fara, men det här barnet i alla fall upplever det här traumat.
Och sen blir det en liten obehagskänsla inom oss själva. Och det är lite svårt att ta på. Så många av er kommer uppleva någon typ av obehag, obalans. Och svårt att sätta fingret på var det här kommer ifrån. Och vad många gör då, det är helt naturligt, det är inget fel med det. Då kanske man går in och säger, nej men om jag tränar, jag tränar. Då känner jag mig bättre. Eller jag äter asketiskt rätt. Och jag har provat allt det här själv. Så träna stenhårt, äta asketiskt. Ett tag åt jag till och med bara frukt, det kallas fruktarian. Och det är säkert nyttigt i sig själv. Men för min del var det inte speciellt bra, för jag hade mycket candida och då kan den här frukten skapa rätt mycket problematik för det här. Så man håller på med det här och man har på en idé på ytan. Jäklar vad hälsosam jag är. Jag satsar allt och allting går bra. Problematiken är i det undermedvetna så sker hela tiden alltså den här obalansen rättas inte till, så det kan vara att det skapas sjukdomstillstånd, både fysiskt men framförallt känslomässigt skulle jag säga. Och det blir varandras motpoler, så man ett sätt gör, wow, jag satsar på allt och inombords är bara, jag har jätteproblem. Och när det här sen till slut blir tillräckligt stort, då kommer det undermedvetna vilja uttrycka det här på något sätt. Det är naturligt och det är inget konstigt med det. Och ibland blir det så kraftfullt att man blir riktigt, riktigt sjuk. Både fysiskt och känslomässigt. Det kan ju bara vara en av dem också. Men de två. Och ibland, det är faktiskt, om man läser om det ibland, det är hälsoasketer som håller på hela sitt liv med hälsa. Ofta i fysisk form. Och sen visar det sig bara då att de bara dör platt och fall. Och det kan ju hända självklart vem som helst i olika situationer. Men det är väldigt vanligt och det är ett sätt att titta på det här. Hör du, vissa människor lever asketiskt, de är väldigt sjuka och dör. Sen finns det andra människor som till och med gör lite saker som inte är speciellt hälsosamma. Men de har inte det här underliggande traumat och då klarar de sig ofta väldigt bra i livet. Och det kan verka orättvist, men det är den här stora skillnaden. Så att vi kommer att titta på det idag, liksom hur man kan rätta till de här obalanserna inom oss. För annars är ju risken att vi aldrig blir fri det här och vi lever då i en idé att nu är jag på gång, men inombords så är det någonting som stör hela tiden. Så att det här kommer att behöva rättas till och vi kommer att ta upp det nu. Precis, och vi ska ta upp sex stycken. Vi ska inte gå in för djupgående på det idag, men vi ska ta upp vi ska ta upp sex stycken vanliga orsaker som kan göra att vi får obalanser i just hormoner och signalsubstanser. Så jag kommer börja med tre och sen så har Hans tre. Så kör vi på detta. Och så den första vi ska ta upp handlar om trauma i barndomen eller trauma vid födseln. Så det kan börja redan vid födseln och det kan börja redan ännu tidigare. Det kan börja redan när vi ligger i mammas mage. För det är ju så att vi kan plocka upp vår mammas trauma när vi ligger i magen. Så många speciellt högkänsliga själar börjar plocka upp väldigt tunga och jobbiga känslor redan när vi ligger i magen, därför att vi är väldigt oskyddade när vi ligger där. Vi får automatiskt in den här energin som våra mamma bär på. Och även själva födelsen i sig, vi hade en annan video där vi pratade om just det här att även födelsen i sig, alltså själva förlossningen kan vara ganska traumatisk. Kan vara det för mamman men också för barnet, därför att det är en väldigt stor process som barnet också ska ta sig igenom, och det här kan man gången vara faktiskt ett trauma. Även om det här är någonting som vi såklart inte kommer ihåg. Och är det dessutom så att mamman kanske är nära att dö eller att det händer någonting, så är det såklart ännu mer akut trauma på det sättet. Så som barn så kan vi också plocka upp det här traumat och rädslan från vår mamma. Och sen är det också viktigt just att nämna det att trauma tidigt i barndomen, och framförallt kanske om det är pågående trauma hela tiden. Vi kanske är med om väldigt mycket akut stress under uppväxten. Det här påverkar hela vår kropp väldigt mycket och det blir som ett pågående trauma hela tiden. Det påverkar våra signalsubstanser och hormoner väldigt, väldigt mycket, vilket gör att vi som vuxna kan ha skapat väldigt stora obalanser och kanske olika mönster av obalans i kroppen när det gäller de här delarna, därför att vi har helt hamnat ur balans med våra naturliga
naturliga reaktionsförmågor, hur vi reagerar på saker, det här med kanske fara och flykt och allt vad det är, så det kan skapas väldigt mycket just i barndomen. Den andra punkten, den andra orsaken handlar mycket om att vi är med om trauma senare i livet såklart, så vi kan ha det här i barndomen och vi kan såklart ha trauma senare i livet. Det kan vara som tonåring eller såklart ännu senare. Och ett trauma är ju ingenting som kan sägas vara samma sak för alla, utan det är någonting som är väldigt individuellt. Så en person kanske kan vara med om en olycka och klarar sig väldigt bra, hanterar det väldigt bra, medan en annan person som upplever samma olycka kanske kan bli traumatiserad och få PTSD och det blir stora obalanser i kroppen och så vidare. Så självklart trauma senare i livet också kan påverka väldigt mycket. Och den tredje punkten handlar om att vi har en stor känslighet. Vi kanske har en stor energikänslighet, vilket många av er som tittar kanske kan känna igen er i, att vi har en stor känslighet i oss själva, vilket gör att vi plockar upp väldigt mycket energi i omgivningen, vilket kan bli ibland överväldigande, speciellt om det är mycket tunga och jobbiga energier. Yes. Mm. Jag ska säga den här första punkten, obalans från födseln, det har jag upplevt genom att egentligen har min barndom varit ganska lättsam på många sätt och vis, men min mamma höll på att dö när jag föddes. Och vi uppfattar egentligen att det är ett trauma på ett sätt att födas. Det är ganska stora grejer, antingen genom kejsarsnitt, men genom den vanliga vägen. Det är enorma saker man ska gå igenom. Och är man då i balans i sig själv av olika omständigheter, då brukar det här gå väldigt, väldigt bra. Men att ta sig igenom hela den här födelseskeendet, det är stora, stora grejer. Och även fast vi inte är medvetna om det, så är hela energisystemet medveten om det här. Och därför kan ju till exempel övergrepp i barndom och sånt påverka oss jättemycket, även fast vi inte är medvetna om det. Så det är inte så att det vi är medvetna om, det är där det är, och det vi är omedvetna om, det är inte farligt, det är inte alls på det sättet överhuvudtaget. Men det är som sagt väldigt, väldigt individuellt. Men vad som händer då, det är att man får smälla hela tiden på stresshormoner och så. Och sen överkompenserar man det där. Vissa av er kommer känna att ni stressar det hela tiden. När man stressar det hela tiden, till slut så kommer det hormonella systemet slås ut. Och då blir det väldigt, väldigt stora problem. Och mycket med utbrändhet och andra typer av symptom. Men vi går in på punkt nummer 4, det är övergrepp och annat tungt från tidigare liv. Då kan man tänka sig, men hur kan det här ske? Och det är så att vi får med oss den här själsliga energin från liv till liv. Och då ligger det som minnen där. Och har man det till exempel tillsammans med en av de första tre punkterna, då blir det väldigt, väldigt mycket som påverkan. Så man kan egentligen säga att man föds in i det här på något sätt. Och då, det är faktiskt det som händer ibland. Man hör om barn som blir väldigt sjuka. Det kan vara något annat, att de har väldigt mycket problematik som barn. Och det är ingenting att någon är bättre eller sämre. Men vissa har fått sämre förutsättningar, att de har med sig den här energimässiga obalansen. Och då kan ju ligga och ruva då i mammas mage. Så kommer man ut och har faktiskt en fysisk obalans direkt. Så det är en stor punkt. Sen har vi det här med användning, punkt nummer 5, användning av psykofarmaka och andra mediciner. Det är så här, vi ska inte bedöma om man ska ta psykofarmaka eller inte, det får alla avgöra själv. Men den erfarenheten vi har sett, det är ofta det att man har trauma i sig själv. Det är ofta därför man vill ta del av psykofarmaka eller blir rekommenderad att ta del av psykofarmaka. Och sen så får man det här psykofarmaka och man mår faktiskt bättre. Det är lite samma som den första punkten, eller jag tog upp tidigare, att man kanske tränar, man kanske gör någonting, äter rätt, vad den är. Man gör någonting och samma sak här, man får ett lugn. Man tänker, nu har jag hittat hem, nu mår jag faktiskt mycket, mycket bättre. Men det underliggande traumat ligger där och påverkar, och det gör att ibland att man kan känna, nej men det är bra, men det här kommer att trycka på, och väldigt många får då ännu mer känslomässiga problem och fysiska problem i förlängningen när man äter de här typen av medicinerna. Och när man ska sen sluta med det här, då behöver det in och ändå få läka. Så att det är en ganska stor process, och vi har träffat många människor som gör det här. Och all heder till er, det är tuffa grejer. Men
Om ni får upp mycket obehagskänslor, det är där läkningen ofta ligger, så det är väldigt, väldigt positivt. Och sen det sjätte, det är användning av droger och alkohol. Och vi, droger i allmänhet och alkohol ska vi säga i alla fall om man har ett missbruk. Kanske inte om man dricker ett glas vin en gång i veckan, men ett missbruk. Och här talar vi om hash, kokain och heroin och andra typer av droger som skapar obalans. Det är samma sak här. Man går in i ruset och man glömmer bort tid och rum. Och det är ett typ av escape för problematiken. Man har det därför så många dras till de här substanserna. Men många som har slutat med det här har känt, och jag har slutat med att använda hash efter 10 års missbruk, och när hon sen ska sätta igång med, hör, det känns som 10 år av mitt liv är borta. Jag vet en känd musikartist, jag glömmer bort hans namn nu, han sa att 10 år av hans liv på 90-talet, han har inget minne av det i huvud taget, det är bara borta. Och då är allting som man har tryckt ner måste ju faktiskt få komma upp och läka. Så att det är stora, stora grejer. Men så här har det kunnat skapas. Och sen kommer vi gå in lite senare bara på hur man faktiskt kan rätta till det här. Mm. Eller vi ska gå in på det nu, va? Vi ska gå in på det nu, så, ja. Inte senare, utan vi ska gå in på det. Ja, men det blir ju senare. Alltså. Det blir ändå senare. För att nu har jag pratat, sen går vi in på det nu. Men nu. Yes, nu är det dags. Så det var lite grann kring hur det här kan skapas, de här obalanserna. Så vi ska titta på några olika punkter för hur vi kan jobba med att rätta till de här obalanserna. Och det finns ju såklart mer än det här, men det här är de sätten som vi har jobbat mycket med. Dels med oss själva, men också i samtal med andra människor. Och det är sånt som vi tycker fungerar bra och som vi har utvärderat i vårt arbete helt enkelt. Mm. Så den första punkten handlar som alltid om att bli medveten. Att skapa en medvetenhet kring kanske att vi har varit med om ett trauma. Och det här kan man tycka att, ja men det är klart, man har ju koll på saker. Men det är ganska vanligt att vi har kontakt med personer som kanske precis nyligen har fått upp bilder av kanske ett övergrepp i barndomen. Det här är kanske någonting som man har förträngt, eller man kanske helt har skjutit undan det här för att det har varit så smärtsamt. Det kan vara saker som har hänt såklart i tidigare ålder och då kanske vi inte ens kommer ihåg det. Här är det väldigt bra att ta hjälp av intuitionen, att börja ställa frågor, och man kan också använda pendel exempelvis. Så att lära sig använda sin intuition för att få fram svar på frågor helt enkelt. Så den första biten handlar om att bli medveten om vad som har hänt. I alla fall att bli medveten om det så mycket som det går just nu. Sen kanske man inte kan vara medveten om allting som har hänt från födseln fram till idag. Men att titta lite på om det är någonting som man kan relatera till ett trauma i alla fall. Andra punkten handlar lite om, och vi var inne och snuddade på det lite här precis. Och det är att jobba med intuition och energiarbete eller energiterapi. Så att det handlar just om att börja göra ett energiarbete i sig själv. Och här kan vi som sagt använda oss av intuition. Vi kan använda pendel, kinesologi eller något annat som vi tycker funkar bra för oss. Och där vi går in och börjar jobba med vår energi. Vi kanske jobbar med våra chakran, så har vi varit med om ett övergrepp. Kanske vi jobbar mycket med sakralchakrat och hjärtchakrat exempelvis. I och med att det är kopplat mycket till det här med relationer, sexualitet, känslohantering. Också ofta när vi har varit med om trauma kopplat med andra relationer, så blir de här två chakran ofta ganska påverkade eller skadade. Så att jobba med energiarbete helt enkelt. Och den tredje punkten handlar om att börja jobba med beteendemässiga förändringar. Där vi börjar gå emot beteenden som har skapat de här obalanserna från början. Så eller säga att du har varit väldigt medberoende. Så ett sätt att börja jobba med och återställa obalans i din kropp handlar om att gå emot det här och helt enkelt börja utmana dina rädslor och skapa ett nytt beteende där du kanske har mer sunda relationer, du kanske har mer sund relation med dig själv och med andra människor, och du börjar agera på ett sätt som mer främjar din energi och din hälsa. Ja. Man kan säga också till exempel från barndomen, är det något som du har varit med om som är riktigt, riktigt tufft väldigt ung, så kommer det bli ibland
att du inte är medveten om det. Det har liksom helt stängts ner. Och då är det jättebra det här intuitiva arbetet. Och när det kommer upp så växer minnen till liv. Mm. Och även från tidigare liv. Det är det som är så märkligt. Det har i stort sett inga människor minnen. Det finns faktiskt en del barn som har det. Men hör du, de känner bara någonting som inte har med deras liv här att göra. Men det brukar stängas ner ganska snabbt på grund av omgivningen. Så att det där liksom, vad är det som händer? Det finns inte. Men just att kunna... Att känna av intuitivt och kanske pendla eller jobba med kinesologi på tidigare liv är väldigt viktigt. För medveten gör saker, för att vi är på en livsresa och det här är en del av livsresan med tidigare liv. Och vissa av er har många tidigare liv och andra har mindre. Och ni som har mer så kan det vara mer problematik med detta. Yes, vi går in på nästa punkt och det är riktad energimedicinprodukter. Alltså överlag så om man äter nyttigt och ser till att man får i sig... Med god näring så är det en väldigt bra start. Problematiken är när det är sådana stora obalanser med hormoner och signalsubstanser. Då liksom funkar inte maten på det sättet. Det tas inte upp. Man får inte upp det här näringen som man behöver. Då jobbar vi en hel del med riktade energiprodukter. Och det är någonting som vi har upptäckt genom åren med mycket erfarenhet och mycket detektivarbete hur det här funkar. Vi ska inte ta upp det här så mycket just här och nu för att det är ett stort, stort ämne. Men framförallt jobbar vi mycket med C-vitamin och Himalayasalt. Och det gör att den kombinationen gör att man kan komma åt obalanser, framförallt med olika typer av gästinfektioner i kroppen som ställde till det. Och har man dem i kroppen så kommer inte hormonella systemet och signalsubstanserna fungerar på ett rätt sätt. Och vi har ett protokoll i det här och vi kommer bara skriva en länk till en del, en sida vi har med den här informationen om de här produkterna. Och sen jobbar vi också mycket med chlorella och koriander. Och det är samma sak där, att har man vissa typer av obalanser, här är mer riktat på om man har obalanser med bland annat tungmetaller. Och vissa människor är jättekänsliga för det här, så har man till exempel haft amalgamfyllningar som kan ställa till problem. Jag vet också en kvinna som jag jobbade mycket med, hon hade haft en kopparspiral och fått enorma obalanser med koppar. Jag tror inte att drabba alla, men henne hade drabbat väldigt allvarligt. Och då får man jobba dels med det här att rätta till obalanser med den här överskottet med koppar, vilket man kan göra med chlorella och koriander. Och sen jobba med en annan punkt, att verkligen läka det som har hänt känslomässigt. Så det är stora grejer. Sen en annan punkt som är helt fantastisk. Och det är att man kan kalla det chockterapi. Men det är inga elchocker vi talar om. Utan vi kallar kalla duschar eller isbad. Och då talar vi inte om en dusch på 15 grader. Utan man drar på det kallaste man har. Vi har, där vi bor i Stockholm, kan man faktiskt komma ner på 5-6 grader. Vilket är ganska kallt. Och ett isbad brukar ligga på 2-3 grader. Och börja lite känna efter vad som passar dig. Till en början kan ju kännas obehagligt med 10 sekunder, en halv minut, vad den är. Och man kan bygga upp det här långsiktigt. Och det som man gör är att man går in och det blir så faktiskt, om man gör det här i vissa situationer, det blir så pass obehagligt. Det är ingen så här skönkänsla att nu ska jag in och ta ett isbad. Men när du gör det här så blir det så pass obehagligt upplevelsen. Så på något sätt så känner kroppen, hör du, det här var så pass obehagligt. För att är man ett isbad tillräckligt länge, då dör man ju faktiskt. Så det blir så pass obehagligt så kroppen säger så här, men hör du, det här obehaget, det är mycket värre än de obehag jag fått tidigare i livet. Till och med det här med födseln och kanske ett övergrepp. Så att då börjar den liksom bara släppa på det här. Så det blir energimässigt att säga, men hör du, det här obehaget är värre. Jag kan släppa upp de andra problematiken jag har. För ofta är det så att vi kontrollerar vad obehag. Och det var så obehagligt i barndomen. Jag var med om så mycket tunga grejer. Jag lägger locket på. Men det här gör, hör du, du kan lägga locket på det där. Men det du upplever med den här isbaden, den här kalla duschen, det kommer inte du kunna lägga locket på. För det kan man inte göra. Man blir närvarande i nuet. Och i nuet läks allting. Så när det här kommer upp,
att man tycker obehagligt med duschen, isbad i nuet, då öppnar man också upp en möjlighet för kroppen att självläka. Och det finns mycket skrivet om det här, och det är ett fantastiskt redskap, och många av er tycker att det är absolut det värsta man kan göra. Men det är ett fantastiskt redskap. Och överlag kan man säga också att försöka skapa en rutin i det här, en gång är ingen gång. Utan det gäller att kanske lägga in att om du duschar varje dag, men kör lite kallt vatten. Och är det så att du vill börja först med varmt och vill köra kallt, det är inga extrema regler, men att försöka vänja kroppen att vara mer och mer i det här kalla vattnet, så blir det väldigt bra. Och överlag kan man väl säga det, allt vi har nämnt här, så ofta finns det en kombination med att få trauman, och det behövs också ofta en kombination hur man läker trauman. Och det beror på att det är så många olika variabler som påverkar det här. Mm. Precis, så nu har ni fått lite godsaker inför helgen här. Ja, så precis. Ett isbad ikväll. Ja. Är det så att ni är intresserade av det här med isbad, så skriv gärna i så fall ett mejl och ställ frågor, eller gå in och läs lite om det så att ni känner att ni har lite koll på det. Såklart, man ska ju inte gå ner och liksom lägga sig i ett isbad och liksom, ja, man kanske kolla upp lite omkring det först och sådär. Så är det. Ja, och det gör man för att det är ingenting man bara hoppar i och ligger kvar bekvämt, utan det är ju en chock för kroppen. Ja. Det är det som är hela poängen. Men skriv gärna i så fall om ni har frågor kring det, ifall det är någonting som ni är intresserade av. Ja, yes. Det var det vi hade för idag. Så nu önskar vi er en fortsatt fin helg. Så är det. Mm. Ta hand om er. Hej då.